Hej och riktigt god morgon. Ja, trots förra veckans starka konkurrenstryck så fick en av våra större företag I Malmö in en viktig order från norra Tyskland nå under morgonen. Och fram på dagen så kan vi se kraftiga skatteströmmar in här mot Skåne, följt av ett högtryck som ger dagisplatser längs med hela kusten. Och tittar vi på en femdygnsprognos så växer ett högtryck in och välfärden, ja den ökar I hela landet. Vi ser hur nyanställningarna etablerar sig norrut och även vårdsatsningarna här längs med Norrlandskusten. Och på torsdag, ja då hoppas vi på ännu en viktig affär nere på kontinenten och vi återkommer självklart med en ny uppdaterad prognos. Ha en riktigt fin dag. Det här är bara ett sätt att visa hur konkurrenskraftiga företag och välfärd hänger ihop. Hur skulle du förklara det?